Hej på er nu då igen. Nu har vi som gäst i Kolbynär TV Erna från Esse. Mm. Musiklärare, musikaktivist på många sätt. Du är inblandad i ganska mycket om man säger så. Ja, no, ja. Berätt lite varifrån kommer du, har du hamnat i Esse? Jag är från Esbo. Mm. Och, jag är ju kanske det här ganska typisk saga att jag träffar en man som råkade vara därifrån och så flyttade jag hit och bosatt mig här. Ja. Ja. Och började familjen då. Mm. När har du börjat spela? Jag började spela piano när jag var 5 år gammal. Ja. Vanlig den där pianolektioner och klassisk musik och musiklekskola före det kanske, ja. Det är ganska vanlig. Så det är ganska standard. Ja, och riktigt det här klassisk pianoskola, Mikael Arons böcker och det här vanliga. Ja, ja. Har ni haft mycket musik hemma då när du var liten? Är det, har du fastnat därifrån? No, ja, det var en, min förälder som råkade berätta åt mig att första sak som jag riktigt reagerade på när jag var riktigt en baby så var det Finlandia från Sibelius. Nej. Ja, så var det riktigt så här, yes. Ja, jag vet inte. Det är kanske något som jag alltid reagerat på och jag gillat. Så. Mm. Ja. Men du har studerat klassisk piano förstås i det här, som brukligt är då inom det här undervisningens formen i Finland. Ja. Ja, efter det här, jag var som privat pianoelev för många år. Mm. Och, men det var ju roligt att när jag var 5 år gammal så bestämde jag mig att jag ska vara en pianolärare. Och tänkte inte riktigt att jag skulle kunna vara en. Det är ju ganska svårt att slippa. Du visste vad en pianolärare var när du var 5 år. Alltså det var genast vi började pianolektioner. Så jag kollade första lektionen och vi hade, okej, det här är ett arbete så jag gillar det. Ja, så bestämde jag. Så tog jag en grannens flicka som var 1 år yngre. Så jag var 5 och hon var 4. Mm. Så jag tog henne till oss och började undervisa henne alltid. Ja. När jag hade lärt mig någonting så undervisade jag samma sak åt henne genast. Och hon spelar med London Symfonikerna idag. Jag tror inte, men jag hoppas med någonting. Ja. Men du slapp och började praktisera. Ja, nej, men alltså jag gillade alltid. Och jag tänkte alltid att jag är nog en lärare. Mm. Det är kanske inte så stor skillnad vad jag undervisar, men jag gillar att vara en lärare. Det var klassisk musik då som du började med förstås då, när svängde det över till något annat? No, jag var ganska ung då ännu. Råkade se på TV någon musikvideo från Kiss och Wasp. Mm. Och bestämde mig, okay, det där är min grej. Jag gillade dem genast. Mm. Och frågade efter någon skiva från Kiss. Mm. Och min pappa köpte åt mig som julgåva. Oh. En vinylskiva från Kiss. Så den har jag lyssnat så det är lite sönder till och med nu för tiden. Så jag riktigt som det som hit home så kallades. Så det var genast det där. Och så började jag som låna från bibban och köpa skivor och vad som helst. Så jag lyssnade och hittade nya band. Och det var som en sak som jag studerade samtidigt för mig själv. Då. Ja, precis. Mm. På vilket sätt så... Om man tänker nu efter 5, du var ju kanske lite äldre då när Kiss och Wasp drog igång. Men att på vilket sätt som höll du den linjen? Det är ju inte direkt pianomusik eller keyboard. Jo, jag var lite lejd för det där när jag var yngre. Det är ju gitarr och bas och trommorna. Och dessutom alla var pojkar och inga flickor någonstans. Och jag var som fel på många sätt. Jag var en kvinna och jag spelade piano och jag spelade klassisk musik och det var ingenting som stämde. Men jag vet inte, jag bara ville göra det så mycket så det blev till sist. Det är sant, men här är jag, nu kommer jag att spela mer. Ja, men saker har ju ändrat med tiden mycket. Nu finns det mycket band med kvinnor och många kvinnliga musiker. Och keyboard är ju med på mycket flera band nu för tiden. Det är ju allstans med. Ja. Det är ju egentligen... Ja. Utan keyboard så skulle det ju inte vara. Men förr i världen var det ju en sån där reklam på många det här hardrockband som det hade skivor. Där stod det riktigt att inga keyboard med på det här. Ja, jag minns det. Ja, definitivt. Ja, så lite så att, oj nej, men ja. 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 Nej, men jag hittade min plats till sist. Jag fick som ett telefonsamtal
länge sedan. Jag, det är nog 25-26 år sedan jag fick ett telefonsamtal att om jag skulle vilja komma vikariera keyboardisten på Children of Bodom. Mm. Och jag hade aldrig spelat i någon band före det. Och det var när var det ungefär i år? 1998. Vem var det du vikarierade? Vad hette han? Janne Virman. Virman, ja. Ja. Mm. Så, men han var så ung så han hade skolan att göra färdig. Mm. De skulle föra på någon turné att om jag kan komma och spela. Jag hade inte ens en keyboard på den tiden ännu. Men min pappa skaffade en sån något, men jag for dit bara. Vad köpte ni för keyboard då? Korg. Ja, en synt alltså. En. Ja, men det här, nu kommer jag inte ihåg modellerna mera heller. Emet. Därför att det brann upp med en ja. Annan berättelse. Ja, en annan sak här, ja. Mm. Men det här, ja, jag fick en Korg keyboard och sen det här hoppade jag med bara och började spela. Hur gammal var du då du får med på? 20, ja. Ja, ja, så du. Ja, jag var nog vuxen men var alltså ung och som en baby visste ingenting. Ja, det är ju oftast jag fick sin mytse. Jag fick sin mytse, ja. Det är enda sätt, eller då får man. Ja. Då fundrar man inte utan då får man. Ja. Och på den vägen blir det. Men nu är vi alla unga då, så det var helt okej. Okay, så det var inte så att jag skulle ha hoppat ensamt i någonting som jag inte kände till. Men vi var alla unga så vi bara for och fick se hur det är då och hur saker funkar. Hur länge var ni ute på turné då? Först det var någon kortare bit i Finland. Det var vi spelade faktiskt med Nightwish då, ja. Några show. Och så får vi till Europa, om det var 2 veckor, ja. Som en show varje kväll då. Ja. Det var inga ledigdagar, men jag kommer ihåg rätt. Ja. Nej, det är ju så. Det brukar inte vara några ledigdagar. Det var ju Tyskland då, eller ja, Tyskland då och det här. Jag försöker komma ihåg, ja, Tyskland nu åtminstone ganska mycket. Mm. Det var väl vanligast? Ja. Jag faktiskt kommer inte ihåg var allstans vi var då. Mm. Men sen vi kom ju hem och det här gitarristen Alexi Laiho hade ju en flickvän, Kimberly Goss, som hade ett band Synergy. Mm. Och Alexi var ju med och det var några andra som jag fick då sen fara nästa turnén och spela keyboarden med. Så får vi till Japan. Ja. Spela några show där och sen också Europa-turné. Ja. Så jag kommer inte ihåg nu allstans var det, men Italien tror jag, Tyskland, Österrike och Espanja. Ja, ja, mellan Europa. Ja. Det var där var den här, egentligen de här största keikorna, eller där, den här till alla ställen och det ja, och organiserat. Ja, och jag förstod att det är ju som musikbusiness funkar där, att ja. Man ska fara dit och spela, så börjar allt annat rulla då. Ja, och här är det mera den vägen att man ska ha en skiva och lägga ut reklam och ja. Då får man keikorna här. Så det är lite tvärtom bara. Mm. Men du kom ju ganska fort då, ganska högt upp på trappstegen så att säga, om du började spela med Children of Bodom. Alexi Laiho är ju en av världens kanske kändaste gitarrister inom den genren. Ja, men det var riktigt unga då. Det var riktigt det där med första skivan och ingen visste om dem riktigt ännu då. Ni visste inte att ni skulle bli så populära? Nej. Och det var det som musikstil också som är kanske inte den mest populäraste. Så. Nej, och det är väl ganska intressant, men det tycker jag att det finns ju förstås en hel del heavy orkestrar från den här genren i Finland. Mm. Och överhuvudtaget som man riktigt känner igen och mitt i allt och du pratar med någon så jaha, vi turnerar i Japan och nu är vi dit och dit och ser man att det är här och där. Det är inte så eller som så allmänt känt att det finns så mycket musiker inom den genren från Finland som turnerar internationellt. Jag tror det är också en sak där utomlands att de vet att om man kommer från Finland så finns en viss kvalitet. Ja. Mm. Det är ganska hård konkurrens här. Ja. Så de som kommer så långt som de ska fara utomlands och spela så det finns ju en viss. Så det är verkligen bra då? Ja, och det finns ju massor av bra musiker härifrån. Ja. Det är det här, man får säga vad som helst med det här musikinstitut. Ja. Tanken som vi har att det är många som studerar väldigt hårt. Ja. Och de kommer väldigt långt eller blir väldigt skickliga bara med att studera. Ja. Inom studierna. Ja.
Och det är det som det här kanske inte, jag menar, eller jag tänkte just det att det här i media idag så fokuseras det ju bara på sång, eller ska vi säga Voice of Finland och det är ett kärnskott och nästa år minns inte nå vem det var ens. Och det finns inte någon det här longevity, alltså inte kontinuitet i det här musicerande. Jo, det är lite harmt. Jo, men att det gör det inte med hevin. Fast inte så kända, men ni spelar ju hur länge som helst. Det är många band som har spelat. De fanns redan då, de spelar fortfarande som efter 25 år. Så. Och det är väldigt trevligt att se. Ja, men att media fokuserar inte på det. Nej. Och det är kanske en större exportvara inom musiken än någon annan genre i Finland. Ja, absolut tycker jag. Som utomlands åtminstone. Ja, men som får allt för lite uppmärksamhet inom land. Så att någon känner ju inte dig till exempel. Nej, eller jag blir det ju som stannar på gatan och så att jag är väldigt okänd. Och det är ju på ett sätt också en rolig sak. Ja. Men det här att, ja. Det här att, om man tänker på att man får en sjungare som Fatih i Voice of Finland eller någonting. Så det kan ju vara en riktigt bra trappsteg. Ja, men det gäller då att du själv redan jobbar med saken, vill jobba inom den där branschen. Ja. Och det är bara ett sätt att reklamera dig själv. Ja. Men om du får dit och väntar att du kan bygga ett karriär från noll därifrån, så det kanske funkar inte. Nej, och så är du kanske inte så skola då när du kommer in i den här kategorin som en heavy musiker som slipper till Europa och spela. Nej. Nej, jag tycker det bästa sättet är att spela mycket till publiken. Ja. Att man ska turnera allt vad man hinner och kan. Mm. Men det är ju nu för tiden riktigt svårt att slippa göra det också. Att ja, så är det. Det är inte självklart det heller numera. Nej. Men att den här genren just som du representerar så får ju som sagt tycker jag och många andra med mig oförtjänt lite uppmärksamhet i media och så det allmän kännedom. Mm. Att det finns jättemycket av såna musiker. Ja, jag tror de som lyssnar på metal eller som hardrock och metalmusik så de vet varifrån de får sina nyheter och de får se och höra nya band. Men såna som är inte in i den där genren så de har svårt att hitta. Ja. Så det är så isolerat. Ja, det har väl alltid att göra med det att i och med att vi lever i internettiden så du kan det här pinpointa en genre och den blir ganska som inåtvärd och sisämpäin lämpiävä på ett sätt. Att folk känner känner igen varandra på gatan så att säga. Men också att du har kontakt med folk utanför landets gränser så att säga. Du är kontakt på nätet och det här. Mitt i allt har du en som från Brasilien som du snackar med och ni pratar om samma språk så att säga. Ja. Vad beträffar musiksmak. Det blir jättestort. Ja. Men det blir ändå som fokuserat, jättefokuserat. Ja. Och det är väl ganska samma med många förstås andra genrer idag också. Men att speciellt tycka det med hevin, att det är det är en familj på ett sätt. Ja, absolut, absolut. Som det här håller starkt på sitt. Ja, och sen just som du sa Brasilien så det är ju många därifrån som har hittat just metalmusiken från Finland och har studerat språk till och med. Ja. Och det här, det är ju sån här hur säger man det? Ja. Alltså, universellt, nästan som det här musiken men det är ju klart, det är ju som en familj därför att det här, de som gillar metalmusik så är verkligen i det. Ja. Så det är som så intensivt på något sätt. Och har jag märkt också kanske att, och det är ju inte bara det att du behöver bara hålla dig till det inte, utan att du hittar också andra genrer. Jag har alltid hoppat från ett till annat. Precis, och jag gör barnmusik och jag gör folkmusik och vad som helst. Men vad tror du att det som, ska vi se nu, det här metallmusiken idag så har ju kanske en stämpel, har fått oförtjänt en mörk stämpel på sig att det är som, det är bara örinä och det är som inte
det här är inte några melodier och här som är bara här. Ja. Som i första hörningen så får den, nej det här kan inte jag nog gå med. Jag märkt själv, vi har en sak som jag kan riktigt berätta om det där, ja. Att jag själv först lyssnade mer just som Kiss och Wasp och sen hittade jag Yngwie Malmsteen, Halloween, sådana här bander som har en sjungare som sjunger mer så det är högt upp, ja. Och med vanlig röst. Och sen när jag började hålla på med Children of Bodom så märkte jag att det var först då jag kunde börja lyssna på Örina-musiken. Ja. Att det där sättet att sjunga var för svårt för mig att orka som koncentrera mig till tidigare. Och jag tror det är en sak som samma som gäller med klassisk musik. Att om du är inte riktigt som in i det och du är inte van att lyssna på det. Mm. Så blir det lite lätt så det att det går lite förbi och man orkar inte riktigt koncentrera. Det blir lite tråkigt. Ja. Så det är samma sak, jag upplever det åtminstone, att samma sak att man lär sig att lyssna på operamusik. Mm. Så man kan lära sig att lyssna på metalmusik och andra stilar också. Ja. Så man måste lite sätta sig in i det och lyssna och studera lite. Så man kommer igång med den där saken. Men det är inte lättast. Nej, och det är bra att du tog upp jämförelsen med opera, för att det är ganska samma sak där säkert. Ja. Förutom att registrera på ett annat ställe. Ja. Men att det är någonting som du inte där heller hör vad du sjunger om du vet texten. Nej, det kan vara riktigt hemskt. Ja. Att inte får du sån uppfattning om det, utan det blir bara kanske att det hör till att det ska vara. Det låter som diskoskrik. Ja. Ja, men det är ju förrän samma. Du vet vad det är frågan om och kanske känner till bakgrunden och storyn inom det här kompositionen. Ja. Eller story. Och jag brukar säga sådär att bästa sätt om det är någonting som du inte förstår och vill inte lyssna till och det känns riktigt främmande och lite skrämmande, vad som helst. Bästa sättet är att fara till någon liveshow eller opera eller vad som helst. Fara dit för dig själv och lyssna. På grund av att det är det där sättet som du kan ge den där chansen att är det här min grej eller inte. Ja. Tyvärr på en skiva om du lyssnar på Spotify eller vad som helst så du kommer inte att få det där omfattningen. Ja. Att du kommer inte att förstå det där sättet att sjunga eller det där sättet att spela musik. Mm. Det är så mycket gäller också det där att hur folk är runt det där och hur de spelar och sjunger. Och i och för sig så det här örena så det är en helt egen teknik. Ja, det är svår någon teknik. Någon låter inte så heller naturligt och samma med operan också förstås. Ja. Att det är någonting du måste lära dig och det här. Och det finns väl också alltså som folk som lär ut det. Eller ja. Hur det är som ett vedertaget det här en konstform på ett sätt idag. Ja. Fast det är inte så akademiskt men att ändå att det finns folk som lär ut det hur man sjunger. Ja, det finns åtminstone Mattias Lillmåns. Ja, det är han som undervisar åtminstone som jag vet. Om det finns säkert andra också. Ja. Så, och jag tycker att jag kan inte sjunga på det där sättet. Jag har aldrig riktigt lärt mig. Men det här, jag uppfattar att det är nog en teknik som man skulle kunna plocka. Ja. Ja, samma som med opera. Att det kommer det ju naturligt. Utom små bebisarna kanske, men ja, men det är en sak som man ska bara fara och bekanta sig med. Att det är inte så hemskt det där örina som man tror. Nej, och det är ju som det som är så intressant eller lyckat i Håka också att det här att det ger skenet av att vara farligt och mörkt och det här hotfullt eller något sånt. Mm, det är en estetik i sig själv. Ja. Jo, men att få du på Tuska så nej går du få stryk där. Att det är en av de vänligaste. Det är vänligast, ja. Och jag förstår att det är, jag vet inte om det är någon gång ytterst sällan några problem där. Att det inte är om du jämför med tangomarken. Nej, tangomarken är ju hemskt. Ja. Nej, men det är ju som du sa tidigare, att metallfolk är ju lite som en familj också. Ja. Att de sköter om varandra. Mm. Väldigt vänlig folk mesta tider. Så det kan man hälsa åt föräldrarna. Att de kan gott och väl släppa iväg sina ungar på Tuska-festival till exempel. Ja. Utan att behöva vara rädd att det ska ske några värre saker. Ja, nej, alltså, ja, och jag förstår att det är ju som en sådär, vad är det, kunniakysymys. Ja.
att folk ska sköta om varandra där också. Ja. Mm. Att det är som någonting som har börjat när Tuska började och det, alla tycker det här metallfestivalet har lite samma. Ja. Det är inte några större problem på dem. Att Tuska lever inte upp till sitt namn. Nej, Tuska i andra saker. Ja. Ja, men alltså det är sån här mörk estetik och estetik från några skräckfilmer. Och det är lite samma sak som små barn, man får höra sagorna, var det händer någonting lite, så det är skrämmande. Ja, no, vi talar om Grimms sagor. Ja, det är lite samma sak, det är bara för vuxna. Det är inte värre än så. Att det här, man kan till och med se ut riktigt skrämmande som vi gjorde i Lordi. Men det här att det betyder ingenting mer än estetiken. Ja. Ja. På tal om Lordi då, på vilket sätt kom du in med i Lordi då? Vad hände där? Vad hände där? det är egentligen det där att jag lyssnade så mycket på Kiss och jag var så in i den där gruppen och deras musik. Jag fick höra om en resa som Kiss Army Finland skulle göra till Sverige, till Stockholm. Att se och lyssna på Kiss. Att de kom inte till Finland och spelade och det var bara i Stockholm som var närmast. Och så for jag med, hoppade på båten och for dit. Vi skulle träffas i någon konferensrum där. Och utanför var en piano täckt under en lakan eller någonting. Och så jag bara lyft upp det och började spela några Kiss-låtar som jag hade som spelat där hemma för mig själv. Det var det här sångaren från Herr Lordi som ordnade den här resan. Jo, just det. Och han råkade gå förbi och hörde den där som jag spelade. Så det var lite det där att han nappade på att jag skulle komma och spela i bandet hans. Ja. Det fanns ju ingenting av det ännu då. Det var som riktig början då. Men, okay. Men som på tal om Kiss nu då, lite sidospår, så Kiss var väl... Kanske det första, inte nu kanske första, men mest det som man då, det här, ska vi säga, tänker sig, där du har en familj så att säga, till Kiss Army. Att med de första som, kanske mer känd bandina då som hade en organiserad fangrupp som verkligen syntes utåt och folk visste om. Ja, det var en av de där första tror jag som började riktigt ha en som en grupp av fans och som hade ett namn som Kiss Army. Och det finns ju fortfarande. Ja. Att det är som 50 år senare som de har hållit på. Och var det så att Mr. Lordi var då president för, eller det var han som... Ja, jag tror... För den jag tror han var presidenten på, jag tror det var. Ja. Ja, så det var han som ordnade den resan, ja. Och därifrån så drog han då sina, eller tog inspiration till sin... Jo, till absolut. Lordi då. Ja. Och som vi alla då... Ja, det var som en sak som, jag, nu är jag osäker men om det var Gene Simmons som sa det, att det här att man ska ha ett band som man själv skulle vilja se på scenen. Ja. Att det var någonting som han gillade, skräckfilmer och den där som en just mörkare estetik på det sättet. Att, att det här, att man ska se ut så det är lite annorlunda och någonting som kan vara intresserad att komma och se på scenen. Ja. Och det, min generation, så jag minns ju då förstås Alice Cooper som var kanske den allra första då. Eller ja, han har nog börjat tidigt. Jag kommer inte ihåg året, men han har nog börjat tidigt. Det var på 70-talet då. Jag tror han började 60-talet. Ja, på 60-talet började han. Men, men som min, då jag började intressera för musik, så då minns jag att det var, han var då den där. Ja, men det är lite sån där just kombination av det där som han också väldigt religiös person som har bara som en estetik. Alltså, en sak som jag kommer ihåg, jag var i Åbo och studerade, som min lärare frågade att vi var som klassisk musikstuderande där, att vad tycker vi att är det okej att dra inspiration till musiken från någonting mörkt och skrämmande också? Mm. Eller ska det alltid vara vackert och trevligt, Och för mig det var ju självklart svarat, jo såklart. Så jag tyckte det var en underlig fråga. Men alltså det är någonting så att
är kanske ett sätt att hantera också sådana saker som man är själv, speciellt när man har varit barn, mm. att man har varit kanske lite rädd för någonting. Ja. Så ett sätt att behandla den saken, ja. Sen när man är till och med vuxen, så det kan som gå ända så långt att man gillar den där estetiken bara. Och det kan man ju också gå ännu längre bakåt om vi tänker på Edvard Grieg. Jo. Och det här han, In the Hall of the Mountain King. Ja. Så den där har vi tatt. Och det går du ju som, körde du med elgitarr och dist, så det låter ju det är väl, modern jo, som jo. Helst. Och tänk det, på den tiden. Ja. När det var hela orkestern och det började så det är riktigt mörkt. Ja, men här symfoniorkestern körde. Och sen så. Mot slutet, alltså det ökar takten och går snabbare och snabbare och folk blir riktigt så här uppspänt, så kommer det här hårda slag där i slutet. Och. Så ja, det är absolut en bra exempel av samma man sak. Man kan dra som en linje därifrån uppåt som man brukar göra med allt möjligt. Men att ända till Lordi kanske och ännu därifrån vidare. Ja. Att det bygger upp på samma sak egentligen. Förutom att det är då inom en skild årstid som hade då en skild ljudbild som hade då som formar den typen av musiken som fanns för den tiden. Och idag har vi syntar, idag har vi högljudda gitarrer och allt möjligt. Så du får som gjort ännu större den där effekten. Ja, som du eftersom Edvard Grieg eftersträvar. Men att nu har vi lite järnpiga tycker att jag använder så att säga för att få den där samma grejen. Och just en sak som finns nu för tiden att man kan kombinera både musik och det där visuella möjligheter med både hur man ser ut på scenen och på videorna. Ja. Jo, ja, det är absolut. Jag tycker helt att det är frågan om samma sak nu där. Mm. Nu då man börjar tänka och dra paralleller så det är exakt samma sak. Ja. Med lite andra det här, vad ska man säga, incitament bara. Ja. Men på tal om då det här, vad heter det, visuella saker och ting med Lordi och andra. Ni hade ju kostymer som av det här. Ja. Du får ju inte som en kvarttimma före när ni får på kejka på scen. Nej, verkligen inte. Jag tycker jag, där i början så tog det 3 timmar för mig att laga mig färdig. Jag skulle måla tänder och rita lite vener och sen lägga allt det där kostymer på mig och det här. Men mot slutet så var det 1,5 timme. 2 timmar, men det tog timmar ändå, inte var det snabbt någon gång. Nej. Och sen det tog nästan lika länge att ta det bort också. Ja. Att man fick inte så bara tvätta med vatten det där, det sådär fettfärger som man hade målat med och borstat tänderna. Ja, men man fick nog som... Och en keikka, hur länge spelade ni då? No, 45 minuter, timmar. Om vi var som headliner eller bara oss, så då var det ju som 1,5 timme. Ja. Ungefär det där längsta, men så på festivaler och sånt så var det ju 1 timme, 45 minuter. Så det var ett dagsarbete? Det var dagsarbete. Att köra en keikka. Kyllä, nästan 8 timmar för att köra en keikka. Absolut. Från början till slut. Ja, nu var det. Och sen att på scenen med det här belysningen, som det här lamporna är ju jättevarm nära till. Ja. Så det är jättevarmt på scenen redan färdig. Och sen vi har pyrotekniken och det är ju, det kommer den där hettan, det är ju ganska kort stund men ändå det kommer mycket hetta. Och det äter upp syre. Ja. När du har pyrotekniken riktigt nära dig och det äter upp syre så efter det här större sådär här explosion så var det ju en bra stund före man fick syre igen. Så man fick vänta kanske 1 minut. För det började blåsa från någon hörn lite, luften. Så det var ganska tufft. Jag motsvarade det ungefär att lägga på sådana toppakläder som byxor, toppajacka, mössan och vantar. Pilkhalare. Och sen har jag någon typ aerobiklektion där i 80 graders bastu. Så det var ungefär som det motsvarade. Där i början så jag spydde upp vatten några gånger när jag kunde inte hålla den in i mig. Så det var som fysiskt riktigt som hårt att ha keikkorna. Men allt för konsten. Ja, men då började Gatorade. Ja. Det höll lite bättre. Ja.
det var salt, mer som salt i det. Min rider var alltid två flaskor Gatorade. Ja. Jag minns vi såg er i Jakobsta ishall var det väl. Jo. Jag var med min mellersta son, var han gick på lågstadiet då ännu. Det var tror jag hans första keikka, hans live. Och han ville se det helt enkelt. Ja. Av någon anledning. Och vi får se, och det var ju. Ja. Jag tror han minns det ännu. Jag kan säkert. Jag tror det är en show som man kommer ihåg. Det är just det, ihåg, att det är någonting som du kommer ihåg. Och det är någonting som lever vidare. Och du får en upplevelse av det. Ja, absolut. Det var ju meningen. Ja, ja. Att det är som allt. Det blir som ett helhetspaket av det uppträdandet. Det är inte bara en sångare utan något, utan det blir som en total upplevelse som man brukar säga. Ja. Som man kan säga. Ja, det är just det där kombinera på den musiken som är inte ens så hårt. Det är inte som hårt metall. Det är hård rockmusik. Ja. Och sen kombinerade med de här visuella grejerna. Ja. Och på live-keikka så var det också den här pyrotekniken som gjorde mycket. Har du någon uppfattning av, just med tanke på Lordi och Mr. Lordi, Putansu, att vad hade han för visioner? Hur kom han på det här? Eller vad var Jotun? För det fanns ju inte något annat. Nej. Motsvarande. Jag minns då när ni kom med Eurovisionen så första, det var ju hemskt. Att hur kan Finland skicka någonting sånt där? Och alla sa ju det. Först sen efteråt kom det ju då, men vad var det jag sa? Nu visste jag det där hela tiden. Ja, ja. Men att det var ju en av de som kanske mest det här uppmärksam, eller som ska vi säga, som gjorde mest uppmärksam av någon Eurovisions uppträdande genom tiderna. Mm. Ända tills, ja ännu, alltså du kan ju inte egentligen slå det där. Nej, jag märker att alltså, jag är alldeles för intensivt på TikTok. Mm. Jag tittar alldeles för mycket på TikTok. Men där också om de har några Eurovisu-videorna, vad som helst där, the weirdest entries in Eurovision. Så det är alltid Lordi som nummer ett. Det är alltid Lordi till väst, ja. Så är det ju. Ja, men det var ju meningen att det ska se ut annorlunda. Man kan kanske jämföra det med ABBA på det sättet, alltså som det slog. Mm. Att det var som någonting, ABBA var ju kanske inte så, var ju inte så radikalt musikaliskt, men det var ju färdigt skriptat så att säga. Ja. Att ifall att det händer så då brakade det lös på alla håll och kanter på en gång. Men det var ju ändå som visuellt gjort på samma sätt. Men att om man tänker som att Lordi hade en sån impact, det var ju säkert tacksamt för att det var ju lite så det som snällt och det här mysigt och glamoröst, allting för det. Och det var som inte, du minns inte egentligen, förstås Eurovisionsnördarna vet ju hur det har varit, men att det som brakade lös så fruktansvärt då med Lordi, att det gjorde en sån som intryck på det här musikscenen, då, eller framförallt på Eurovisionsscenen, och det har ju ändrat helt och hållet efter det då på ett sätt. Ja. Ja, det var lite också på sån här tiden på Eurovisu tidlinjen, om man säger att det började ändra annars också. Mm. Det gick bort från det där gammalt lite unket sätt att ha det till ganska fräscht. Ja. Och det här, det var mycket som ändrade just på den tiden, men det var någonting som väckte folk, tror jag. Ja. Och speciellt här i landet, därför att det var som först många som var skämdes av det att skicka en sån dit. Och kanske till och med ännu för Eurovisionsgeneralerna så att säga, de hade inte väntat sig att det skulle gå på det här sättet. Ja, det kan ju hända. Var det Christer Björkman som var chef då eller något sånt? Kommer jag inte vet ihåg. Inte heller, men att man kan tänka sig att det var inte riktigt i deras drömmar att det skulle gå på det här sättet. Men tänk vad efteråt, så Finland har vågat skicka vem som helst egentligen dit. Att det är från ett till helt annat. Ja. Att vi har haft folk som har gått dit som kan vara vilken musikstil som helst. Mm. Och vilken visuell stil som helst.
Och vi har haft från folkmusik till punk. Ja. Och det har kunnat vara vad som helst. Jag tycker det är väldigt bra att vi har öppnat den där, att det behöver inte vara det här mellan pop och slager. Nej, precis. Att det kan vara vad som helst. Jag tycker det är en bra sak. Då har det ju kommit mera länder med också. Ja. Somliga har fallit bort, men det är ändå som, den finns, den statusen är ganska hög på den. Ja, och det sprids nu som hela tiden mer och mer. Och inte bara det att Australien har ju följt Eurovisionen länge, men att USA har börjat vakna. Ja. Och det är ju en stor marknad. Ja, då brakar det lösa om det kommer dit. De har ju visst försökt ha en egen USA-visorna där nu också. Ja, det är sant det. Men det gick väl inte riktigt. Eller nog först och främst skulle det gå på en gång. Men att de... Ja, jag tror det tar en stund före det kommer igång. Jag tror en sak med Eurovisionen är det att olika länder som är från olika kulturer får tävla. Ja. Så det är inte bara att om man har ett land som tävlar in i sig själv. Så det är ju inte riktigt samma sak. Men varför tror du att Lordi slog igenom så hårt? Har du som något... Faktiskt vet inte riktigt. Därför att nu visste jag att det är ju som en kombination av ganska folkvänlig rockmusik. Ja. Att det är ju inte så hårt metallmusik. Nej. Att det skulle skrämma bort folk. Att det är ju ganska sådär, lätt för folk att ta in. Och sen det där att man ser ut nu så absurd som man gör. Ja. Men det här, det vet jag inte varför sådana länder som man skulle aldrig tänka sig som har börjat. Som så var det ju garanterat inte det här Eurovisufolket som röstar. Mm. Att det var som på Lordi då, utan det blev ju, det, antagligen var det ju då Kiss Armies eller något motsvarande. Det var säkert mycket. Som sa att nu. Ja, och jag tror det också, som vi pratade, att det var kanske inte så mycket rockband där före. Nej. Så det var första gången som rock- och metalfolk, den här familjen, så fick börja rösta med någon. Så eller de hade någon att rösta på helt enkelt. Ja, helt enkelt, ja. Och det kanske var lite, nu inte proteströster, men att lite sådär att... Ja, men nu ser jag lite sån här, som... anarkistiska. Lite så där att nu ska vi slå emot lite. Ja. Men det var ju bra. Och det har öppnat mycket för också Eurovisorna. Ja. Så jag tror det är också tacksam att det hände som det hände. Ja. Även allmänlig reklam är reklam. Ja. Att säga. Ja. Men du har nu då jobbat efter det här Lordi. Så du har turnerat också med andra band? Ja, då hade jag studerade i Åbo, så hade jag en band som hette Death Like Silence. Mm. Och det var med dem jag turnerade som vi kom och spelade i Jakobstad. Och där råkade jag träffa min man. Precis, ja. På den gången. På den vägen är du. Ja, där är det jag ännu. Ja, men det var, ja. Det var jag med, och sen när jag flyttade hit och vi fick en baby och så förstod jag att okej, att det här vi har nog nästan 600 kilometer mellan oss. Jag kan inte komma på bandövningar. Mm. Och jag har en baby där hemma, att jag kan inte riktigt gå och turnera nu heller. Så då, det var svåraste beslut jag har gjort, men jag fick ring till dem och säga att nu är jag inte med ena mera. Mm. Men det var riktigt, det var inte roligt, och jag... Den banden saknar jag fortfarande. Mm. Men så hade jag paus nu. Jag vet inte ens hur många år. Mm. Nästan 15 års paus. No, över 10. Ja. 12, 13, jag säger bara. Så jag har inte varit med på någon band alls. Jag har bara koncentrerat mig till den här. Att jag var musiklekskollärare och pianolärare. Och, och det här, jag har bandklubben här i Bedesöre och sånt. Men då fick jag kontakt från en gitarrist som hade ett band, och jag fick lyssna på musik, och det var någonting där som nappade på mig att jag gillade. Och jag kan inte säga vad det var, men jag bara gillade musiken, och jag kunde se och höra ett plats för mig in i den där musiken. Att jag kunde inbilla keyboarddelarna dit, och så sa jag att okej, jag kommer med. Så. Det är inom samma genre ändå, alltså inom... Ja, det är mer sån här
Om jag säger dummet, alltså det är inte riktigt som helt dum heller, men långsammare, lite hårdare. Mm. Och vi har en kvinnlig vokalist och så har vi en manlig vokalist som sjunger med det här Örina-stilen, så det är lite sån här Beauty and the Beast. Okej, precis. Ja, ja. Grejen där. Och så har vi cello, är också med. Min dotter är med nu för tiden i bandet. Ja. Spelar cello. Och min lillebror är där också som spelar gitarr. Så jag har halva släkten med på bandet. Ja, familjen. Ja, vi har tagit över. Nej. Ja. Ja, men alltså, ja. Men nu, en sak som jag gillar jättemycket med det här bandet, som är första gången jag har i någon band, är det att jag får som själv skriva mina keyboarddelar helt och hållet. Så det är ingen som ger någon ram alls egentligen. Mm. Det är gitarristen som skriver vår musik, som lagar en gitarrversion av den där låten. Och lägger den på drive. Mm. Och så plockar jag den därifrån och börjar lägga min keyboarddelarna på. Precis. Och vi alla olika instrument, vi jobbar på samma sätt som lite distans. Mm. Och så vi har inte som regelbundna bandövningar. Vi bor runt hela landet nästan. Så. Just det. Så det här, vi kommer att öva sen för en keikka. För en keikka, ja. Mm. Det, övningen är bara för amatörer. Nej. Ja. Nej, nej, nej. Men alltså, ja, vi har inte möjlighet att öva varje vecka. Ja. Så det är så här som det här bandet funkar. Men det är riktigt så här att jag har sällan tid att sitta med keyboarden och laga de här mina delarna. Nu vi ska laga en album, så har varit utmaning att hitta tider att sitta ner riktigt och koncentrera mig. Men den stunden när jag gör det, så jag gillar hemskt mycket. Mm. Det är så där kreativ plats var jag hittar mig. Mm. Som jag har inte riktigt fått i någon andra band tidigare. Precis. Och det är väl typiskt för ett heavy band, eller ska vi säga metalband, det är att du spelar inte så mycket covers. Ja, inte ännu. Nej, men alltså, vi ska se om det ska bli. Men de flesta gör alltså egen musik. Ja. Det bygger på det att du gör din egen musik. Ja, jämfört absolut. Med att du får spela som en rockband som spelar covers egentligen uteslutande. Ja, nej, ja, det är så som... inom den branschen, så genren, så skriver man sin egen musik. Ja, det är så. Att det är ju som en om vi skulle ens göra en coverlåt, så det krävs att det är någon tillfälle som vi behöver den till. Precis. Det är ju, jag tror det var, jag började egentligen, jag tror det med Him, som lagade det här, ja. Vad hette den? Ja, det här, alltså min minne är bra men kort. Butterfly. Nej, det där coverlåten, så Chris Isaac, vad hette det där? Ja. Noniin, men... Vi klipper in det. Ja, men den låten, så det var det som började med det här, att det var som en coverlåt från rockband som slog igenom. Mm. Och nu för tiden, det är många band som gör ett eller två. Mm. Men vi har inte gjort nu ännu, men vi ska kanske göra någon gång, inte säger jag att aldrig. Ja. Men det här, det är ju huvudpunkten, absolut är egen musik. Ja. Och att göra någonting som är eget och annorlunda än alla andra gör. Så det är ju hela vitsen, ja. Ja. Och en cover i ett heavyband är ju vanligtvis väl plocka från en annan genre. Låten ja, det, ja. Så du lyfter in den och gör en ja. Metallversion av det då. Ja, det var som Children of Bodom hade ju lagat från Britney Spears-låten. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Men det är ju kanske just det att det blir lite roligt också, att det ja, är inte som så allvarligt alltid. Ja, precis. Har du någon uppfattning om hur många band det finns i Finland som gör internationell karriär? Det är överraskande många. Ja, jag menar ja. Det. En av de där äldsta är Amorphis. Ja. Och Nightwish såklart. Nightwish förstås. Ja. Och det finns ganska många. Ja. Och det finns sådana som är väldigt högt uppskattat inom det här metalmusikstilen. Ja. Som utomlands de vet att det är som så bra kvalitet och höguppskattade musiker. Och. Mm. Så det, ja, det är väldigt populärt. Det tycks att vara allstans utom Finland. Men. Ja.
Ja, i Finland, ja, precis det som vi talade tidigare om att de får men inte nu, så mycket jobb. Nu är det ju gär också, men det är ju lite sån här inom sitt eget lilla grupp, att inte som så vid utspridd. Ja. Och så blandar du, no, om vi nu ser de här finska som spelar med cellon och allt, att du plockar ju in också. Du kan ju göra det på många olika sätt i den här genren och för att få spajsa upp det så att säga. Eller göra sin egen juttu. Ja. Med att det här. I det här infirmum som vi har så det är ju en, som jag sa, det med, redan med det här två sjungaren så det är ju sån här Beauty and the Beast-grejen. Och cello som deltar i den där, att det är riktigt det där hårt metall motsvarande det där riktigt vacker musik som är där, som har det här klassisk musik bas i det. Ja. Så det är det här som har såna här både det här mörk och det här ljus kombinerat. Och jag tycker det funkar alltid bäst. Att det är ju har ni band gjort någon inspelning av det redan? Vi har en EP ut. Ja. Och det här, i början det här bandet var den här gitarristens Timo Solonens soloprojekt. Mm. Så han har lagt ut en skiva redan som ensam. Ja. Och sen som ett band som vi är nu för tiden så har vi ut en EP med tre låtar då. Så vi kanske kan lägga in någon, en jo, absolut. Jag ska ge någon bild då. Ni kan lägga in i någon video riktigt gärna. Ja, så kan vi lägga några linkar till några spellistor och sånt också. Ja, absolut. Det skulle vara intressant att höra. Ja. Vad har ni för planer för framtiden då med den? Nu gör vi den här albumen och sen ser vi att vad som följer. Att om vi skulle fara och spela lite någonstans, kanske någon turné önskar vi. Ni håller på att måla keikkabussen. Jo, hon bara, ja. Men det skulle vara riktigt trevligt att få spela någon liveshow igen någon gång. Men inte kan jag. Jag har ju min tjänst som pianolärare och jag jobbar hela tiden. Så inte kan jag ju hålla på och rajta runt hela Europa och världen hela tiden. Eller, men det här att nu saknar jag lite det ändå. Mm. Att det skulle vara trevligt att fara till någon turné. Och som vi talade tidigare här också, att vi har ju haft en pandemi här och det har ju tagit ner på speltillfällena och det här och publiken och intäkterna för arrangörerna och sånt. Så det har lite som grubba så att säga, och förrän vi nu kommer igen få styrfart på det hela så kommer det att ta en stund. Men att tillika så kan det ju också ändra på situationen att det här hoppeligen så får vi igen fram nya band som får möjlighet att spela på som mindre festivaler. Ja, man önskar ju det. Men att det finns ekonomisk möjlighet att göra det. Ja, man hoppas det. Ja. Men än så länge så visar det inte riktigt lovande. Det är väldigt svårt att ha mindre festivaler och konserter och också att de skulle våga ta in nya artister som lockar inte in folk med sitt namn. Nej. Så det är nog väldigt svårt nu just. Ja. Men hoppningsvis det kommer att bli bättre sen. Och det fordrar jättemycket jobb av orkester eller banden också att det här får den kontinuiteten i spelandet. Du får spelningar. Då blir väl ofta också frågan om att du måste ordna själv tillfällen. Alltså, du har en två eller tre banden som ordnar i Kimppa en spelning någonstans. Det alltid krävs bara det där en person har lite sån här business mind och orkar börja jobba med det. Och vi råkar inte ha någon av sånt i bandet. Det var lite utmanande. Behöver hitta en promotor. Så där finns det lite för en marknadsandel åt någon som ja, absolut. Om någon funderar att vad ska jag göra som vuxen så det är bara att hoppa in i det här musikbusinessvärlden att studera. Det finns ju platser att studera till sådana också. Att producera och sälja. Och det alltid behövs sådana som orkar sälja. Både band och musik. Och så finns det ju ett inbyggt, eller ska vi säga ett sug på att få höra musik. Att folk får gå ut och höra på saker och ting. Ja. Grejen är kanske den att det inte finns den möjligheten. Du har inte som publik har inte valmöjligheten att välja vad du ska få se på. Utan du måste nästan fara på vad som bjuds. Och men då igen som vi talade här tidigare
förrän vi började sända var att det här han, idag är det så att du behöver ha en jättestor kärna eller ett namnstarkt namn för att dra ut folk ur stugorna så att säga. Ja. Att det räcker inte med att du är en medelband som inte någon känner till. Att du bara ordnar en rockfestival. Utan ja. Det ska vara... Det kanske finns så mycket festivaler också nu för tiden. Ja. Motsvarande i 20-30 år sedan. Mm. Att det finns många, mycket att välja från för publiken alltså. Ja. Och biljettpriserna är väldigt höga. Mm. Så man vill inte fara till någonting som man har inte den där garanti att man kommer att ha trevligt. Nej. Att, ja, det är lite sån här att man, jag hoppas att det blir bättre i framtiden, att man hittar den där sätt att ha konserter billigare. Mm. Också med bandet som är inte så känt ännu. Ja. Man måste kunna som, man slipper inte vidare för, utan de där chanserna. Ja, och där kanske det fordras, eller skulle behöva finnas då en sån där mindre promotor som har de mindre konserter. Som du ja. Tar en, under 500 personer in, men att det skulle vara en sån där möjlighet för att få spela för yngre banden, för att de där spelmöjligheterna finns ju inte så bara heller tillgängliga idag. Nej, och det är just det som jag har sagt att jag behöver inte, nu när jag är så lycklig så jag har en tjänst och jag får lön ja. Av det, så jag klarar mig, så jag personligen kommer inte att behöva att jag skulle spela med det här metalbandet konserter på sånt sätt att jag skulle behöva bara få pengar in. Nej, precis. Och det kommer jag inte att få heller. Mm. Men bara man skulle slippa spela utan att man behöver själv betala för det. Mm. Att det där möjligheter är viktigare nu just. Men hur såg det nu då? Du är musiklärare och du sa att du själv började som femåring, vad du visste vad du skulle börja med. Mm. Ser du någon i din där flock nu som har samma polteg i ögonen som du hade? Jo, och det är ju så lustigt att jag ser många som skulle kunna gå hur långt som helst. Så det är bara att det är helt upp till dem att de hittar den där, det där att de bara på ett sätt är så... vad är det där ordet? Se på finska bara. Nu kommer jag inte ihåg det på finska heller. Jag tänkte för länge på svenska. Ja, nej, men alltså, det måste vara så envis. Envis var det där ordet. Att man bara fortsätter. Och inte vara så rädd för det att om det går som så bästa möjligt sätt hela tiden. Att man kan gå lite ner på kurvan emellanåt också. Men bara man är så envis, man fortsätter. Så då kan man gå hur långt som helst. Att det är ju det att man ska inte ge upp att spela ändå. Vad skulle du ge som för råd åt en förälder som märker att dens barn har fallenhet för någonting och det här, hur ska man få dem motivera? Det är ju som det är ju inte heller tanken att du ska tvinga någon att göra någonting. Nej, du måste ju få upprätthålla ett intresse på ett sätt. Man ska inte tvinga, men en sak som man ska göra är det att man kan påminna att har du farit och spela idag? Mm. Och inte som 5 minuter före det ska fara och sova heller. Nej. Men man ska komma ihåg att göra det lite tidigare på dagen. Ja. Och påminna därför att barnen glömmer ju. Ja. Och sen om de inte övar längs veckan och så går de till pianolektion och det känns inte så bra att fara på pianolektion utan att man har övat. Mm. Så drar ner hela motivationen ja. På grund av att man lite känns att gå till lektionen utan att man har övat. Och du når inte riktigt upp till det var... Jo, så man själv har det att jag borde kunna det här och jag kan inte ännu. Ändå läraren är inte där som arga och ampert så att du har inte övat. Att läraren tycker att okej, så har du inte övat, nu kör vi igen igång igen bara. Att det är så det, att ingen är arg, men barnen själv har den där tanken att jag borde kunna det här. Ja. Men bara man lite påminner dem, det är en sak. Jag har upplevt det också, att det, eller sitt på sidan om att det här intresse hos en ungdom som nu ska, om du börjar lite från 10 år uppåt eller något sånt, du kommer och på, det finns ju så mycket att välja på idag och det allra lättaste är förstås datorn och det är ju bra det också, det är inte något fel med det, men att då när du hittar vare sig det är fotboll eller musik eller någonting, men att det här attention span
under en viss, det är en ganska ett litet fönster under vilken tid du måste märka att nu slår vi in en tid, nu ska vi göra det. Ja. För då när det har gått om, så då kan det hända att det aldrig kommer igen tillbaka. Jo. Och att du som antingen då köper ett instrument som barnen vill ha eller som de är intresserade av eller vad det nu än är. Mm. Men att det är ganska som, det är en smal tidpunkt under vilken du ska slå in. Ja. Eller som får dem att börja Ja, och nu tror jag där också att om barnen är ganska ung och de vill börja med någon instrument. Så att föräldrarna har lite sån här långsiktig tanke bakom det. Mm. Att barnen, det kommer ju alltid ungefär en gång i året det vill sluta. Mm. Men man ska inte som kanske ge upp på det första försök. Att det är bara lite, ha lite så här mer långsiktig tankesätt med barnen. Om de vill byta instrument så då går det att diskutera med läraren att vad de tycker också. Emellanåt det är en bra sak också att byta. Mm. Men det där att, som du sa, att det är sån här kort stund som de orkar koncentrera och sen vill de kasta bort den där saken, så att det är lite att kämpa på att fortsätta över den här svåra perioden. Kurvan går ner, men det kommer också upp. Mm. Att kämpa över den där. Och att man donar just när det finns den där nosen så att säga, att då ska du ge möjligheten att göra. Ja, man ska ge möjligheter. Man ska köpa de där instrumenten eller låna. Det finns ganska mycket att hyra också. Mm. Och ge det där möjligheter. Mm. Att det inte bara med musiken, men med vad som helst hobby, så att om man inte ger den där möjligheten så inte kommer det riktigt igång sen vuxen då heller. Nej. På samma sätt. Nu kan man ju börja spela som vuxen absolut också, men. Och så är det ju kanske också att när man märker att ungdomarna och barnen blir intresserade av någonting så har de redan spanat in en grej. Mm. Att det är det här jag skulle vilja göra, att det är det där instrumentet jag skulle vilja spela på. Till och med märke av det där instrumentet kan vara viktigt för att få det igång. Och det finns redan som en styrfart så att säga. Ja. Och att du behöver bara som pusha på eller det är just det där att öppna det där möjligheter bara att skaffa instrumenten, ge en lärare. Ja. Så att barnen på ett eller annat sätt får gå till en lärare. Mm. Så det gör massor. Och det där att om många har piano där hemma, om barnen är intresserade på att ha de här YouTube-tutorialerna och spela piano därifrån, det är bra. Och sen också ge en lärare. Ja. Så att det är som en, de kompletterar varann, de här grejerna som man håller på med, att det är ingenting bort från annat. Nej, precis det. Att det där att någon barn visar intresse, det är bara gå till musikinstitutet och spela på någon band och vad som helst. Hitta andra barn som har som gemensamma hobbyna. Mm. Det här i trakten, jag tycker det här VAVA-institutet är ju jättebra. Jo, det här finns ju alla möjligheter idag. Jo, absolut. Till det här, slippa spela och lära, få barnen in i musiken. Och det är ju inte bort, som du sa, från någonting. Nej. Det är ett komplement till allting. Ja, så är det. Och förutsatt förstås att man håller det inom rimligheternas gränser, att det inte blir en packopulla eller något sånt. Nej, utan finns, att det hålls som ett intresse, att man inte överdriver det heller. Ja, det är den där fina gränsen att om man tvingar eller om man uppmuntrar. Ja, att man ska hålla sig på den här uppmuntrad sidan. Att inte ska man tvinga, men nu just det där att barnen kan gå från en dag till annat, att jag vill och jag vill inte, så man ska lite ha det här uthålligheten då. Ja, en förälder känner ju kanske sitt barn på det sättet att du vet vad du ska pusha och vad du ska som dra tillbaka sen ifall det behövs. Jo, så är det ju. Det är det här, allt som allt får vi kanske säga att det finns en framtid för musicerande ungdomar idag vad beträffar möjligheterna inom olika genrer. Att nu idag är det ju inte mer bara det där klassiska och det här standard pianolektionerna, utan nu kan du kan jobba med vad som helst efter att du har fått din grundutbildning.
på ett instrument så kan du hoppa och byta genre. Så det finns möjligheter, speciellt i Jakobstad och Peder Söre, att spela oberoende vad du är intresserad av för genre. Finns det alltid absolut, bra lärare för att det här förkåra sig? Ja, det finns massor bra lärare här runt. Det är ju väldigt aktiv musikliv här, här i trakten. Ja. Men jag som undervisar, jag undervisar ju inte piano här, men det här att som jag själv undervisar också, varje elev kommer att spela klassisk och andra stilar också. Ja. Vi kommer att kompa från ackord så du får som hoppa från vilken stil som helst till annat. Och jag tror det är mesta pianoläraren som jobbar så, att det är som inte där samma gamla vanor och banor på ett sätt som jag hade. Ändå, jag kan inte säga någonting dåligt om det heller, därför att jag har ju fått hela yrkeslivet därifrån. Men alltså, det öppnar möjligheter för barnen och unga att välja lite själv mer vad de vill göra också. Ja. Och det är ju, där får man ju säga att det har gått jättelångt framåt på det sättet. Att när jag började studera så då hade du inte egentligen, eller jag har inte studerat musik, men att när man var intresserad av musik så fanns det inte alls på samma sätt möjlighet att välja musik och lärare eller institutioner var du skulle kunna lära dig saker och ting. Om du var intresserad av rock'n'roll till exempel så det fanns ingenting för mig när jag var yngre. Nej. Att allt som jag har lärt mig med keyboard spelas i eller att kompa olika poprocklåtar på piano eller vad som helst, så jag fått lära mig själv. Ja. Och sen när jag studerade i Åbo så fick jag lite mera stöd för det. Men det var kanske lite på sidan om bara där att det var koncentration på klassisk musik då också. Men det som förr i världen jag fick hitta på helt själv. Så nu för tiden kan jag åtminstone undervisa till mina elever. Så det är många mina elever som gillar att spela det här pop- och rocklåtar också på sidan om. Och nu finns det ju som olika andra stilar också, inte bara pop och rock. Men och, det är viktigt att lära sig att kompa. Ja. Att det här ackompanjera andra eller som spelar en helt fritt en låt bara utan att behöva ha noterna framför sig. Ja. Och att du förstår det systemet. Och det var kanske där som det var lite sämre med för den tiden som det var mer institutionaliserat. Ja. Att det var bara noterna fram och så spelade och tog de noterna bort så då tystnade musiken. Och det var som så lustigt med piano, vi har alltid fått spela utan noter också, men så att vi först lär från noter. Ja. Allt ska läras som så precis att allt ska kunna som utan till och sen lägger vi bort noter och sen behöver vi spela allt utan till. Och jag var som så lejd när jag fick se när jag studerade i Åbo att det var några andra instrument som fick alltid spela från noter. Och jag lite så att, vad? Ja. Att varför? Alltså, andra har sån här möjlighet och jag måste alltid kunna spela med utan noter. Nej, men just såna här saker har blivit förnyat nu också. Ja. Att det är inte alltid så att alla pianister måste spela allt utan till nu för dina mera. Att det är som, vi har lite kommit vidare från det där gamla traditioner. I både bra och dålig kanske, men alltså att det är inte som så, det känns inte så tungt för barnen nu för tiden och mera. Att det är nog lättare. Och man kan lite mera som, att åtminstone jag kan justera min undervisning enligt eleven. Att om eleven har intresse i jazzmusik så kan jag plocka mycket mer av den med. Ja, precis. Att jag behöver inte hålla mig exakt bara på det där klassisk musik och mera. Ja. Det är så nu för tiden. Det har blivit bättre får vi konstatera. Det som jag sa lite på bra och dåligt, att nu är det ju vissa fördelar med det här gamla sättet att undervisa. Mm. Att det kom ju massor av bra spelare på den tiden också. Men det var kanske det att det var mycket mer sån här, hur det kändes att spela var mer sådär, mer att man är mer tvungen än vad man är nu för tiden. Jag tror inte att barnen nu för tiden, det här Gen Z som är som så, de är som annorlunda. Ja. Så de skulle inte titta på det där någon länge. Att de vill inte studera på det sättet. Att det skulle inte gå helt enkelt. Nej. Ja.
Tack ska du ha för den här pratstunden. Det var jätteroligt. Ja. Och det här, vi ska plocka in några musikstycken av dig. Vi ska lägga in några länkar till dina det här infirmum grejer. Ja. På vår YouTube-sida så får man lite kolla och se vad det var frågan om. Ja, absolut. Tack ska du ha. Ja, tack. Det här var jätteroligt. Tack så mycket. Och färdig. Ja.